Jag trodde inte din pappa var bra på att videofilma. Det är han inte heller. Det var när han slutade att filma som vi kom i bild. Vad blev påföljden då? Inget dataspelande på 2 veckor. Oj, oj, oj. Här finns laddare så det räcker och blir över. Ja, bra. Ta alla. Jag vet att pappa hade några mickar på något jobb förut. De här då? Yes. Hörru du, inte nog med att jag unga får omkring här som jävla gehuk på cyklar och fanbitar. Ska du hålla på väsnet med det här nu? Vad sa du? Vad jag sa? Det kan du göra. Stå! På de där två. Varför kan inte de hitta varann? Du minns hur det gick förra gången när vi försökte få ihop dem. Det var bara för att brandkåren kom och förstörde alltihop. Jag tyckte vi var på god väg. Kom, dags att pröva mickarna. Jag får lägga mig ner så det blir bättre. Oj, oj, oj. Jag har inte funderat på att skaffa lite hjälp. Men vadå? Med det här. Men jag är ju revisor, har du glömt det? Ja, nej, jag tror varken på Gud eller revisor. Ja, det var inte meningen att låta så där. Det är lugnt, jag tjänar bra med pengar nu, Veronica. Jag vet att Märta är orolig. Hon vet vad det här huset betyder för barnen. Men pensionärer, de oroar sig för allting. Det är lugnt. Den här kanonbåten är pressad plåt. Det var en födelsedagsgåva till Tsarevich Alexei Nikolajovich på hans 7-årsdag 1913. 1 år senare då stod världen i brand. Och 5 år senare då var den romanovska familjen utplånad. Den här båten är en typisk överklassleksak från den här tiden. Och lägg märke till den dubbelhövdade örnen under kommandobryggan. När det gällde kungligheter var det väldigt vanligt. Vad gör du här? Vi ska lära oss att hitta den. Precis som den här. Ja, men gå och kolla hur det ser ut där borta. Och så känner ni till vad Tsarevich betyder? Nej, det betyder egentligen prins, kan jag berätta. Och då kan jag berätta för er barn att... AIK, Barkarby, säker 2A. Leffe! Kolla den här göken. Vad fan? Grabbar, det här måste vi kolla. Kom. Vad gör du? Kolla. Kolla vad? Du, upp därifrån. Vänta. Upp. Vänta. Så, upp! Det var han. Jag har pinjat! Ut här! Ut här!
Jag är en betalande besökare. Är du portad? Vi kommer tillbaka. Kom en gång till. Loser. Vadå? Jag kom ju på en grej. Loser. Jävla loser. Loser.